Tjena, nu ska jag göra något farligt tror jag. Eller, nej, inte farligt, men jag ska testa snowboard. Ja, jag vet, det är inte så ball. Eller? Nej, jag kanske fastnar för det. Vi får se. Jesper har i alla fall lånat ut en bräda, så det blir nice. Första åket, Oskar, hur känns det? Nej, jag vet inte. Det är, ja, som sagt, första riktiga åket. Jag har stått på bräda med vanliga kängor lite här nu för slutningen en gång, och sen har jag kört på tomten där det kanske är 2 grader slutning hemma. Men vi får se hur det här går. Säger de killarnas första år? Riktigt duktiga. Bra! De tog sig ju neråt i alla fall. Vad säger ni om söndagen då? Nej, lördag. Fredagen! Fredagen? Ja, då ni ska åka. Jaha, det blir spännande. Spännande, måste jag säga. Säger vi. Spännande. Det kommer riktigt spännande. Här kommer Josefin i liften också. Yay! Kom igen! So easy last night, should have been strong, yet I lied. Nobody gets me like you. I know everything changes, all the cities and faces, but I know how I feel about you. Can we bring yesterday back around? 'Cause I know how I feel about you now. I was dumb, I was wrong, I let you down. But I know how I feel about you now. All that it takes is one more chance. Don't let our last kiss be our last. Give me tonight and I'll show you. I know everything changes, I don't care where it takes us, but I know how I feel about you. Can we bring yesterday back around? 'Cause I know how I feel about you now. I was dumb, I was wrong, I let you down. But I know how I feel about you now. Not a day passed me by, not a day passed me by, that I don't think about you. And there's no moving on, 'cause I know that you're the one, and I can't live without you. So can we bring yesterday back around? 'Cause I know how I feel about you now. And I was dumb, I was wrong, I let you down. But I know how I feel about you now. Sätter sig ner förstås. Ramlar gör man också. Oj, oj, oj. Och så osmidig, man sitter ju fast med båda fötterna. Ja, man får gå. Man får lunka, man får kämpa, man får gräva. Det var jobbigt helt enkelt. Ja, så man är ju rätt så mörbultad nu. Skidor är nog bättre.